Studion nu, Jan Björklund, skolminister, Folkpartiet. Dessutom Ibrahim Baylan, Socialdemokraternas utbildningspolitiska talesperson. Välkomna hit båda två. Tackar. Ibrahim Baylan, den här tjejen säger att de flesta vill gå i gymnasiet. Varför måste det då bli obligatoriskt? Det är sant att de allra flesta, nästan alla, går till gymnasiet. Men vi ser ju att cirka 7000 elever hoppar av varje år i de första eller andra årskursen. Och för dem går det sen ganska dåligt. Vi hittar dem i arbetslöshetsstatistiken som redan är alldeles för hög. Vi hittar dem ofta också, tyvärr allt för ofta också, på våra socialkontor där de lever på försörjningsstöd. Och vi kan inte fortsätta på det här viset. Det är viktigt att vi sätter press på skolans huvudmän, att se till att fånga upp de här eleverna. För idag används ibland frivilligheten som ett argument för att ingenting göra. Man säger så här att ja, vill de inte vara här? Ja, det är ju frivilligt. Vi menar på att det här duger ju inte, för det är att lura ungdomarna in i återvändsgränder, och så kan vi inte fortsätta. Det tycker jag är en dålig idé. Varför? Jag tycker det är ett olyckligt förslag. Det är naturligtvis så att det är bra att nästan alla går i gymnasiet. Jag har inget emot om alla går där. Det är bara det att det här är orealistiskt. Det är... Hur då? Att ta studentexamen ska vara krävande, tycker jag. Det ska vara höga krav för att göra det. Man måste jobba hårt, man ska ha presterat rätt mycket i olika ämnen. Det krävs både studiedisciplin och studiemotivation. Jag tror inte att det går att lagstifta fram studiemotivation. Det är ungefär 10 000 varje år som hoppar av gymnasiet. 6 000 i ettan och ytterligare 4 000 i tvåan. Det är nästan 10%. De hoppar ju inte av för skojs skull. De grejar det inte. Och de har ofta åratal av skolmisslyckanden bakom sig. Och att lagstifta fram att de ska klara av att ta studentexamen, det fungerar inte i verkligheten. Såvida man inte sänker kraven kraftigt på studentexamen. För då kanske det funkar. Men det tycker inte jag man ska göra. Mm. Men ni brukar ändå säga att gymnasieutbildning, det är nödvändigt. Är det här då ändå inte en tydlig signal till eleverna? Det är en väldigt tydlig signal, men det hjälper ju inte om en gäng inte klarar av det. Alltså det är ju så här, vi har sen 1990, sen Göran Perssons gymnasiereform, så har vi haft en gymnasieskola där alla utbildningar är 3 år. Och där, fram till nu har det varit så att alla ska leda till högskolebehörighet. Varje år har ungefär en tredjedel av varje årskull misslyckats att nå målen. Ungefär 10 000 har slagits ut. Det är så oändligt många som har slagits ut. Och de tappar då självförtroendet också och går ut i arbetslöshet, som Ibrahim Baylan säger. Mitt alternativ är att hitta, för den här lilla gruppen, hitta andra alternativ. Lärlingsutbildningar, yrkesintroduktion, kortare yrkeskurser är bättre än ingen alls. Och så komma ut i jobb. Ibrahim Baylan, det här funkar inte i praktiken. Alltså när 6-årig obligatorisk skola infördes så sa man att det var orealistiskt. Att alla skulle inte klara det. När 9-årig obligatorisk skola infördes, så sa man samma sak. Nu heter det samma sak. Man ska veta att Sverige idag är ett av de länder i Europa som har kortast obligatorisk skolgång. Och samtidigt så vet vi ju, vi ser ju att ungdomar som inte fullföljer gymnasieskolan, och de har tyvärr blivit allt fler under de senaste åren. Trots de krav, att man har dragit ner på kunskapskraven på yrkesutbildningarna, trots införandet av lärlingsutbildningar, så har ju avhoppen fortsatt att öka. Ta bara lärlingsprogrammet som Jan Björklund ansvarig för. På de första årskullen som gick igenom så var det över hälften som hoppade av. Vi kan inte fortsätta på detta sätt. Ser du inte det, Jan Björklund? Jag mötte en kille här för ett par veckor sedan när jag var på ett skolbesök. Han var 16-17 år. Han gick på gymnasiet. Han hade åratal av skolmisslyckanden bakom sig. Han hade nu fått en praktikplats. Han var 2 dagar i veckan i skolan, 3 dagar på en arbetsplats. Ett lager. Han hoppades nu att få jobb där. För första gången på många, många år så kände han stolthet. Nu föreslås det att vi ska ta bort den där praktikplatsen. Den här killen ska istället tvingas att ta studentexamen genom att vi skriver in det i lagen. Det kommer att knäcka honom. Det var hans lärare helt övertygad om. Jag är det också. De här ungdomarna som hoppar av, ni är grymma med det här förslaget mot de ungdomarna. Jan Björklund, du är dåligt påläst. Enligt vårt förslag ska vi öppna upp den möjligheten för fler. För jag tror att vi måste ha fler vägar för att se till att fler också fullföljer. Jan Björklund är nu den skolminister som har suttit längst sedan andra världskriget på den här posten. Och vi ser att andelen elever som inte klarar grundskolan ökar varje år. Vi ser att andelen elever som hoppar av från gymnasieskolan ökar för varje år, trots att ni har dragit ner på kunskapskraven. Är det inte dags att tänka om, Jan Björklund? Jag vet att du är en engagerad utbildningsperson, men det går ju ingen vidare. Är det inte dags att se sanningen i vitögat, att du gör om politiken när det inte går? Vi lägger ju om hela den svenska utbildningspolitiken från den som skapade problemen. Det är det vi gör nu. Ny skollag, nytt betygssystem, ny gymnasieskola, nya yrkesutbildningar, nya lärlingsutbildningar, ny betygsskala.
På punkt efter punkt så gör vi om det därför att den gamla politiken hade misslyckats. Men alltså allvarligt talat, det ni vill göra med detta är ju att ni ska för det första då kräva att alla ska gå 3 år i gymnasiet. Det är ju den nya lagstiftningen. Dessutom kräver ni att alla ska läsa in högskolebehörighet. Det är ju era tidigare krav. Det innebär att Sverige skulle vara det första landet i världshistorien som lagstiftar om att 100% av befolkningen ska bli universitetskompetent. Fattar ni inte själva att ni är långt ifrån verkligheten? Vi har ju väldigt många länder i Europa som har betydligt längre skolplikt. Vi lever i en globaliserad ekonomi där vi kommer att behöva konkurrera om jobben, om tillväxten. Vi ser ju idag att väldigt många ungdomar slås ut. De hoppar av och de hamnar i utanförskap. 70% av de ungdomar som idag finns på socialkontoren och är beroende av försörjningsstöd, de saknar gymnasieutbildning. Se verkligheten. Dags att omvärdera den bruken. Det går ingen vidare och det är ungdomarna som blir förlorare. Jag vill hinna med en sak som du nämnde där, nämligen det här med betygen. För det såg vi i inslaget. Det engagerar elever, det engagerar föräldrar. Du vill ha dem från 4:an. Varför, på vilket sätt funkar det som motivationskraft? Betyg ger ett väldigt fokus i skolan på kunskapsresultat. Jag tycker hela det här processen när vi har flyttat ner det till 6:an är ett tecken på det. Det förs nu ständiga diskussioner på lärarrummen på mellanstadieskolorna. Hur ska vi tolka kunskapskraven? Hur ska vi se till att vi når dem? Hur ska vi höja resultaten? Diskussioner som inte fördes förut. Men nu när vi har fört ner det till 6:an så ger det ett fokus. Det ger ju också mycket tydligare information när föräldrarna får reda på ett B eller ett D istället för de här... Replik från dig? Alltså vi har ju precis... med en blocköverskridande överenskommelse se till att betyg ges från 6:an. Jag tror inte att vad skolan behöver mest nu är ytterligare en förändring i betygssystemet. Vi behöver investera i lärarna, i lärarnas kompetens. Vi behöver se till att det blir mer av kvalitet och undervisning. Mer undervisning är det som behövs. Jag tror inte att ett nytt betygssystem som sjösätts inte ens ett år efter att vi har precis sjösatt ett nytt betyg är vad skolan behöver. Jag tror att skolan behöver arbetsro, skolans personal behöver investeringar i form av kompetensutveckling. Där får vi sätta punkt för den här debatten. Tiden är ute, men vi återkommer till frågan. Tack så mycket för att ni kom hit ikväll. Tack. Claes.